Det här är bara en del av staden, eller av det här. Som ni ser, här är Sandur. Och sen har vi en annan sak här också. Det här är Oscars awesome dörr. Den är, ja, man kan ha den till lite olika saker. Man kan gå igenom den, det mest man använder den till. Men som ni ser, han är väldigt bra på redstone, så det är ganska avancerat, tycker jag, för jag är inte så bra på redstone. Och här är en annan sandby. Woohoo! Som ni ser så använder jag vad heter det? Jogs Cast Texture Pack. Så för det är så jäkla coolt. Så nu ska vi se andra delen av stan. Nu ska jag flyga över till TP-huset! Ja, här är TP-huset. Fast jag gick in i fel sida. Så. Som det här är gjort med command blocks. Och guldäpplen! Nej, jag vill inte ha dem. Men som ni ser så, det här är inte en nordisk grej. Man ser när det här texten nedanför, om man trycker på F3 och H samtidigt, så får man upp hur mycket det är kvar på en diamond pickaxe typ. Så kolla här. Nu TP-ade jag mig med ett command block till andra staden. Oj, den måste vara exaltad först. Oopsie. Ja, men om du vill se så, då gör så. F3 och H samtidigt. Och här är Iron Golem. Han vaktar Pumpamannens Industri AB. Ja, det är mitt lilla företag. Det här har Oscar också byggt. Och ja, här har jag mitt rum. Här är min gris, Piggy. Han bor här inne. Och ja, han har ett litet rum där. Här är avdelningen där jag har mitt arbete. Jag har lite andra folk som jobbar här också. Och om jag går ner här så kommer vi ner till själva byggnaden. Här är vår to-do-lista. Vi ska göra klart ett kontor som vi har utanför som man tänker visa sen. Och teleporteringssystemet där på kontoret. Men teleporteringssystemet här är redan klart. Så om vi kan komma som vem, så kommer vi till kopieringsavdelningen. Och en snögolem. Och här är jag kommer inte ihåg vad han heter, efternamns kontor. Och så här är Oscars kontor. Oj, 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 oj. Där såg du ingenting. Men så. Och så här kommer man upp till kontoret som jag pratade om.
Och jag går på ingenting. Jo, jag går på glas. Men åh, här, vi har inte gjort klart alla kontoren. Det är därför den to-do-listan står där. Och går man ner här, på övervåningarna är det ingenting speciellt. Här är de enda rummen som finns, men det ska bli samma saker här. Ja, men ja, det är så. Nu ramlar vi ner här. Upsi. Ja, kollar man här då, det är liksom min inledning här, så kan jag hoppa upp här. Så har vi upp här och här men så. Hoppar vi upp här och här är lite hus, mitt hotell och Oskars hus och Johans hus. Och här är mitt torn, magiska torn. Med lite lavavallgrav runt. Och går in här och wow, inget speciellt. Jag har bara byggt två våningar. Det är ingenting på något av dem, men det håller på att bli. Men vi har en skitsak. Jävla skit. Där sitter min lilla katt som följer efter mig överallt. Men ja, det är precis så där. Det är jag här och här är vår noob trap. Och flyger vi hit. Här är Oskars stora farm. Och så hoppar vi ner här och så. Oj! Och här kommer man ner känner. Och kommer man upp här och potatis farm och morot farm. Och så. Och här var sugarcane farm. Vi verkar fastnat här. Men, ja. Och här då.